Tja, det blev en video till för det var ju en sak kvar att gå igenom. Det här är bara för matte 1B, så du vet det. Kanske 1C, det vet jag inte, men inte för matte 1A. Det handlar om definitionsmängd och värdemängd. Två begrepp som är bra att känna till. Ganska viktiga faktiskt. Det handlar om vad man kan mata in i en funktion och vad man kan få ut från en funktion. Och det är lite grann är att bara lära sig glosor det här. Men det är också lite grann att förstå hur funktioner fungerar. För alla funktioner kan inte ta emot vilka värden som helst. Om vi till exempel har funktionen y av x är lika med roten ur x. Så här. Försöker du skicka in någonting negativt här så blir det knas. Det går inte att dra roten ur någonting negativt för funktionen är inte definierad för negativa tal. Och det betyder att definitionsmängden för den här funktionen är vadå? Definitionsmängden är alla positiva tal. Kan vi säga då. Definitionsmängden är alla positiva tal. Mängd. Eller kolon är bättre. Alla positiva tal. Skicka in negativa tal så blir det knasigt. Och jag tog ett exempel här på y av x lika med x kvadrat plus 3. X upphöjt med 2 plus 3. Här kan vi mata in vilket x-värde vi vill. Det fungerar bra att mata in hur stora och hur negativa tal som helst. Minus 10 är inga problem så man kan skicka in negativa tal här också. Så definitionsmängden här är alla reella tal skulle man kunna säga. Eller alla tal mellan minus oändligheten och plus oändligheten eller någonting sånt. Värdemängden däremot. Vi kan inte få ut vilket tal som helst. För x kvadrat här, det kommer alltid bli positivt. Eller i alla fall inte negativt. Det blir 0 om vi skickar in 0 här. Så vi har 0 plus 3 som minsta värde. Vi kan se om jag kan skriva det här på något vis då. I det här fallet så har vi definitionsmängden. Den blir i det här fallet ja, x. Vi kan ha alla x som är större än minus oändligheten på det här viset. Och mindre än oändligheten så hade jag nog skrivit det jag ville. Ja. Någonting sånt. X ligger någonstans mellan minus oändligheten plus oändligheten. Så vi har ganska stort svängrum att välja x här. Värdemängden däremot kan inte vara vad som helst. Här har vi x. Nej, kommer inte riktigt få plats. Så x måste vara större än eller kanske lika med 3. Y för 1000. Större än eller lika med 3. Däremot så kan det bli hur stort som helst. Så det ska vara mindre än oändligheten. Liksom inte begränsat uppåt. Definitionsmängden. Det handlar om vad man kan skicka in. Det är alltså x-värdet. Värdemängden är alla värden du kan få ut. Det vill säga y-värdet. Och jag har inte hittat någon bra minnesregel för att liksom komma ihåg att definitionsmängden handlar om invärde eller x-värden. Och värdemängden handlar om utvärden eller y-värden. Så jag tänkte göra en utmaning här. Fundera en stund, se om du kan komma på någon ramsa eller någonting. Som gör att man kan komma ihåg att definitionsmängd är invärden och värdemängd är utvärden. Eller definitionsmängd x-värden och värdemängd y-värden. Om du kommer på en sån så skriv en kommentar på YouTube-filmen här. För att se om andra har nytta av det. Det var sista videon om funktioner och samband. Nu är det bara att räkna som gäller. Så lycka till med det. Öva. Det är sånt man behöver. Vi ses. Tack och hej.